Nimo Agni, millä täällä festivaalissa? Mutta koos ääntä. Millä täällä? Ridu. Vähän niin, aletaan loppu. Ridu. Au! Fuck! Oot hävinnyt juuri mun, klasko mei aie. Mä oon aika sitä bändä, mun mä jakon parkki veitä, mutta... Mulla kannan jää laulu, te tänne bliime laulaa. Oh my god! Mun illu tänne seinal joitsuen, joko... Se oli mun tänne tuskautin tänne. Ito on illu muke seinal. Teko, mä oon musiikin häikin toppi fiit. Jaa. Tuos. Niin mun tänne tuos, mun illu tänne, tää lähihoi kujolla mä en. Känsi mun ollin kähs vähän. Mun saat loppi. Just on ikkiä, se on huiskev. Joo. Nej, men nu minns jag att... Vad sa du? Jag minns att jag loppade. Just min inte är det, minns jag att jag loppade. Fan går i. Jag pågår med många laulor. Måste ha i mellan. Måste när man åker rätt, måste jag hejde i många. Lär mellan sena allt. Nej. Okej. Ja, nyss. Alltså, sorry. Jag måste ha tanis. You have some really crazy ideas like because we also make a lot of like comedy sketches and then we have Mun sama ajan avtaalit. No mä oon makkeen. Niin mun... Niin mun avtaalalla. Mun... Set! Get the hell out of here! Mulla onkin äsken, että mun saa hui ollut parka, että kanssa mun isä, että aina on bliimä laulaa. Anyway, mille täällä pitävaris Kofjord. Kofjord style. Uune mille. Mä oon kreit Kofjord. Kähtsillä halla halla, mikä horru Kofjordist. Lää puok kiolla täppä. Du vilpa tai du välja. Täällä olet tuu surprise. Joo. No, just teitä mä oon pidemmin häälle täppi rahku, legendary love, like Kofjord style. On se Kofjord style. Of Kofjord style. Kofjord style. World famous skoterluot orru hui cheli där på. Du såg att Olmskille raka min rumpa lite uppe. Ja, men det är hui viktig kom man en nästa gång men man en bil jag bara. Det låter du slä easy park. Ja. Bara hui och bil. Ja, där plus poäng. Anko ofta bil jag har. Anko. Bil ju också. Men det är easy park. Ja, där vill man slä mig hui rola just gett typ en vari. Så Anko ko gentkilla kahta. Ja, det är väldigt roligt. Det är väldigt fascinating. Där har jag åkt minuspoäng och sadan och utsöj. Vad vitt i skidor? Nederst i dan ligger Joker och Coopen. Där kan du fixa dig lördagssnopen. Nederst i dan, där finner du Coopen och Jokern. Jag har satt fix dig lördagssnopen, Dungeon Lawless. Mot den här på, där är Joker och du att det är gita. Mot den där på svarta, tack. Ja säät i odan asti toi. Ja toi on aika päädys tyggymelka. Tää hisa kauno. Ja on saat mä asti itte kontantkort. Laadukort. Ko okta malakkanis lää dekar abandon boda. Tää hat tää dessvärre vähän minuspoäng. Pelle tjöka minus. Ja. No te K-fjord bytta varre tisä väl. Null. Mutta just muhtin pahta ja overtailan ja raaka jo ei tiedä oda puhutta det. Plus poäng. Ja. Ifall du hade på att ge vackra. Och din jäk. Next location. Välkommen till bygda där allt över 150 cent är stor. Om naboen icke är ditt söskebarn så är han nog din bror. Är det sån att docker är brödre? Nej. Är docker söskebarn? Nej. Ja, för jag har hört
i en sang att enten så är man bröder eller så är man syskonbarn. Det är inte här i alla fall. Inte. Så det är lögn. Yes. Kan du ställa? Ja, bra. Det hade tvådas plussa poäng. Är det här man kan fixa sig lördagsnot? Ja. Här kan du fixa en massa lördagsnot. På Joker och Kofi? Yes. Vad med husfliden? Ja. Här har du vafflar. Vafflar? Vill du spisa vaffel på husfliden? Det har jag gjort en gång, det är gott så fint. Var det god vaffel? Det är god vaffel, ja. Det är som lagde den? En av de gamla kärringen här. Ja, kanske hon. Ja, ja, det var bara att gå här. Så det är inte så att ni känner allesammans varandra? Jag känner de flesta i alla fall. Vem är det? Nej, där får du gå. Oliver och Kevin. Är det? Ja. Vad syns du om Kofjord Style-låta? Den är jävla bra. Skicklig bra. Nederst i dagen ligger Joker och Coopen. Där kan du fixa dig lördagsnopen. I mellom de to ligger husfliden nu. Den går bättre än de andra två. Mutta delta on jätte alas. Me ikte kästan snoppa, lördag snopp. Plus poäng, där plus slush. Mutta man det är slut. Det är inte någon nöje, det är slush. Slush, slush, slush. Ja, one shot. Hon är det vi hela. Rosa. Ja. Nu mutta snopp, snopp, snopp. Mutta där på det smågott. Där på det smågott. Okej, då vill jag båda gå oss. Men även lika dig. Jag vill ha hon jag, det var det han jag. Ja. Det blir en ansats mot du. Kanske där läkaren bodde och som satt på det face scan. Ja. Att det sa dit hon räkna. Joker hade plus poäng och detta betyder ju alls kalender kvar alla ravas. Det är på mig. Kaffe. Vi har bara med det peske. Det måste hui hui med alla gastromat. Det är fina att det bodde bara i det kaffe ja. Det fina ju ästing av det gastromat. Det är tip top service. Top service. Värre vitt värre. Nå bara det. Det på alltså då vi är fulla frisör. Då vill jag ravas onsdag, torsdag, fredag. Där sitter jenten och trycker på vattan. Vi tränger inte fryser på tommeltottan. Vi tränger inte att frys på tommeltottan. Ni är leje. Då ni går husflyttlaget. Då sätter gårdor och tunge. Fatig. Fatig. Boom. Och då, det är ravas. Jag missar entourage där. Jag sa att den flyttar bara låg. West my onion. Kofjordland. Dela på er det. På er tilltaka några i det. Molikon del. Giv och väja premien om allt det. Plus goes tropical. Damn. Det blir en Counter-Strike, nu det delar minus mus. Det blir FIFA 23, det kallar borre. Morning, Bärs. Det är alla eller snopa. Det är billigt. Hallå, är du från Kofjord? Jag är från Fredrikstad. Vad gör du här? Fisker. Fisker, har du fått fisk? Jag har fått några fisker, jag har fått jag har fått någon torskir, steinbit och en massa. Har du hört Kofjords style-sangen? Nej. Det måste du höra på. När du först är här så måste du höra på den då. Ja, Spotify, Kofjordstyle. Kofjordstyle, så god spinner. Skuter mellan benen och drar. De där smågott, den är i onnen. Den är i onnen. Och de härliga där så här smågott, det har tala på heter. Det är egentligen på ett sätt. Special occasion. Da Kirko Orro. Nej, men det är ju nog fint just det, Kirko. Allt som har gått lite bjäll i måla. Mutta då vi adda hui Oulu poängar i alla det scenery. Ja. Mä oon finnis täpelä. Ja tää Oulu täpä. Täällä on uusia vaan. Hui imöt kommer Oulu. Jep. Tää on rätte mun dolv tän buokka imes. Pros and cons. Okei, okay, väl tues pros. Ei mun liikunut cons. Okei, okay, cons. Okei. Okay. Tää pilsen Oulu paa. Piru chedli. Nah, fucking boring. Nah, det är lite kon. Det är ju du så åkta kon. Ja, egentligen. Det är kirkul i ögligt, kon. Jag är lite Oulu tror jag gick eller jag åkta. Åkta kon. Åkta pro. Välja tjugga eller easy part. Vad är allt det? Ja, då får gå sälja bilet. Pro. Hur på er kundeservice, kaféer? Ja, det är ena solmyn generellt eller åkta väl. Ja, det ska postcard view. Ja, kom aj. Del här 10. Bitte varre 10-10. Wow, man så man är på dig. Vem skulle tro det? Vissa åkta artister vi pratar. Eller pratar vissa gitta karasås. Ja, just läckorna bli med birra. Det var det sami bli med artister. Låte Boris Boatin. Välkommen! Libes! Håller min chokola. Mäin min rapsa. Du är ni utan så tjärpa nu om mig. Jag är tepe. Keep that back in.
jeg danser og danser og danser på ægte sne. Jeg giv tæppe, giv tæppe, giv tæppe ægge. Og jeg danser og danser og danser på ægte sne. Mot jeg val, jeg smer jeg da. Til nado bænua, vaj kogonoli. Kaj det næste, danser du kaftan. Det var gøy. Det var gøy. Dele i Riddu Riddu vlogg. Ja, bitte varre. Dele i åpne video. Gitt ok. Måste kommentere, like. Subscribe. Hitte bell. Like det kommer. Like det kommer.